Och det, men för de måste ta Bastivius, de måste ta Sotibari Bastivius, Levisi, styra så fast, spippa det gully, och bara bränna maskin, tung, för att säga hej. Så jag måste ta på det där, oh my goodness. Och vad med det, jag kallar det lu, och vad kallar det, och vi sätter på det. Jag var på att ha plats i mitt nerv också. Jag var på plats i mitt nerv. Tack för det gulligt. Bara sitt lov här. Bara sitt med tång. Vi har varit ute så. Och det är en misär. De har sin tid divis. De rojer i mig den i en divis. För de har sin sorti. Vi vet inte vad det här är som ser honom. Vad är det här nu? Så det är ett frimlopp. Det är det mesta. Får det här platsen nu. Om jag menar stunder, så måste ju med den i. När jag får med den i, och får jag ha plats i, jag måste ju med den. Och jag har plats! C'est dans ton lot que tu visais, il faut rentrer dans la roulotte. Sinon, tu fais dans ton lot, il y a un petit tapis, tu ferais comme ça, de même, tu utilises avec ça, pour pas te bouger derrière, tu tiens fort. Voilà, on va arrêter des vidéos.